Hej allihopa, det var Susanne här. Nu tänkte jag göra en tipsvideo hur man blir en bra YouTuber. Det var en eller två YouTubers som kallar sig för MNMO som hade önskemål om en sån video, så här kommer den. Jag har alltså skrivit ner nu här sju stycken bra tips. Vad man ska tänka på när man ska bli en bra YouTuber för att folk ska tycka om ens kanal och den personen då, då och för att man ska få så många prenumeranter som möjligt. Så, vi börjar med då tips 1 förstås då. Tips 1. Träna gärna innan ni filmar. Därför att om ni inte gör det så blir det väldigt knaggligt och väldigt hackigt och då tycker folk kanske inte det är så jättekul att titta på videon. Ja, det kan ju tyvärr bli lite sån här emellan, det får man tyvärr räkna med också för att ja, speciellt om man har kort minne som jag har så blir det tyvärr lätt att man gör några sådana ändå emellan. Men försök att liksom minimera dem om ni kan. Det blir lite lättare faktiskt om man tränar innan därför att då blir man mer självsäker och det blir mer tydligt. Och då ser man också ut lite mer som ett proffs och inte lika amatörmässigt. Även fast man kanske då är en amatör. Så, tips 2. Anteckna gärna vad ni ska säga. Om ni är osäkra på eller inte kommer ihåg riktigt i huvudet vad ni ska säga. Så jag brukar skriva på lite post-it-lappar vad jag ska säga för att jag inte ska glömma bort någonting eller för att det inte ska bli snurrigt eller vad man ska säga. Då blir det lättare för mig att veta vad jag ska säga och hur jag ska säga, vilken ordning jag ska säga sakerna, om det är en lista jag går efter eller något sånt där. Så jag inte säger fel saker eller i fel ordning. Så det är ett bra tips. Nummer 3. Var alltid dig själv. Försök inte vara liksom någon annan därför att de flesta människor ser igenom det. Och tycker kanske att det blir inte bra helt enkelt om man försöker vara någon annan. Att man ska alltid se till att man är sig själv oavsett vad folk säger. Så är det alltid bäst att vara sig själv helt enkelt. Och om de inte gillar det då behöver de inte titta då eller prata med en om de inte tycker om det de ser. Så att det ska inte ni behöva känna att ni måste vara någon annan då bara för att folk ska tycka om er utan se till alltid att ni är er själva för det är jätteviktigt. Tips nummer 4. Och det är att hitta aldrig på saker utan var ärlig och uppriktig. För att de flesta människor tror jag i alla fall uppskattar faktiskt att man säger sanningen om saker och inte hittar på massa lögner. Även fast de inte genomskådar det kanske på en gång så gör de det förr eller senare. Och då blir det oftast inte så kul kan jag säga. Så se till att ni är ärliga och uppriktiga. Men ändå liksom säger det på ett bra sätt. Då förstår folk oftast liksom varför vissa saker kanske händer och allt det där som man kanske behöver ta upp. Så, tips 5. Om man har råd, det här är väl mera för vuxna YouTubers. För jag tror att det kan vara svårt för ett barn att fixa fram det här. Men som sagt, om ni har råd eller om ni kan få i present möjligtvis, så försök skaffa så mycket bra utrustning det bara går. Som till exempel sådana här studiolampor som jag har bakom mig. Så att ni får bra ljus, så att ni syns. Och se också till så att ni har bra kvalitet på de kamerorna som ni filmar med. Så att man hör ordentligt när ni pratar. Det är väldigt viktigt. Så det blir lite lättare för folk då att höra vad ni säger och se vad ni gör i videorna. Så sånt är väldigt viktigt. Men annars, om ni inte har råd med sånt så försök då istället att till exempel filma på förmiddagen för då är det det bästa ljuset, det naturliga ljuset från solen framme. Det är lite så jag fick göra innan jag skaffade studiolampor. Det tog ett tag innan jag kunde göra det. Så att jag har bara haft de här studiolamporna i 2 veckor ungefär. Så att jag var faktiskt väldigt osäker på först om jag verkligen kunde skaffa dem. För de
är inte billiga kan jag säga. Kostar flera tusen. Så att, men jag är väldigt glad över att jag kunde köpa dem till slut. För att nu blir mina videos i alla fall lite bättre i alla fall. Så, tips nummer 6. Det är att tänk lite på hur långa eller korta era videos är. För jag har sett väldigt många YouTubers, både barn och vuxna, som gör antingen alldeles för korta videos eller för långa videos. Om man gör för långa videos, till exempel mer än 20 minuter, det blir liksom lite långrandigt. Liksom, efter ett tag så blir man trött i huvudet och kanske till och med uttråkad. För att det drar ut för mycket på tiden helt enkelt. Och det är inte heller bra om videorna är för korta. Till exempel bara kanske 20 sekunder eller 1 minut eller 2 minuter. Bästa är kanske minimum att videon åtminstone kanske är i alla fall drygt, ja, minst i alla fall 1 minut. Och upp till kanske en kvart ungefär, cirka. För att då orkar folk se videon, folk orkar se hela videon och då tycker de också att videon är mer intressant, förhoppningsvis. Men det beror ju som sagt på vad det är för videos ni gör såklart. Om ni gör till exempel en vlogg så kan det ju hända att den blir lite längre än det och det är helt okej. Okay. Men om ni till exempel gör såna här andra videos som jag gör, som till exempel en sångvideo till exempel, ska helst inte vara mer än 4-5 minuter. För en klassisk tid på en sång brukar oftast vara 3 till 5 minuter. Så att den ska inte vara kortare än 3 minuter och den ska inte vara längre än 5 minuter. Så det beror som sagt på vilken video ni har tänkt att göra. Gör ni till exempel en haul-video där ni visar produkter som ni har köpt. Den kan vara lite längre eftersom vissa kanske har handlat jättemycket. Och då gör det inte så mycket om den är typ 10-20 minuter. Fast kanske helst inte mer än 20 minuter för då blir den för lång. Men då får man liksom försöka redigera eller tänka på det när man pratar helt enkelt. Att den inte ska vara så mycket längre än så. Så det beror som sagt på vilka videos ni tänker göra. Ursäkta, nu kanske jag upprepar någonting här. Det är bara för att jag har så kort minne så jag glömmer bort vissa saker. Men i alla fall. Sen så tips nummer 7. Sista tipset. Prata väldigt tydligt när ni pratar i era videos. Prata gärna så att man hör. Inte skrika kanske då, men ungefär som jag gör nu. Jag pratar i ungefär en ganska normal ljudnivå nu. Och sen har jag dessutom sett att vissa YouTubers viskar lite grann. Jag säger inte vilka för att jag vill inte utpeka någon. Men de flesta YouTubers pratar ju i ganska bra ljudnivå tycker jag. Men sen finns det tyvärr vissa YouTubers som pratar alldeles för högt. Så att man typ nästan blir halvdöv typ. Det är inte riktigt kanske meningen. Och inte så skoj heller. Och sen finns det ju tyvärr vissa YouTubers som pratar alldeles för lågt. Och då hör man inte vad personen säger. Och det är inte heller särskilt bra. Det är dåligt på ett annat sätt. Det vill säga att då måste man lyssna jättenoga och anstränga sig jättemycket. Och det kan bli lite jobbigt. Om man ska behöva göra det när man ska titta på en annan YouTuber. Så mycket ansträngning tycker inte jag man ska behöva göra för att kunna höra vad personen säger. Så det var väl mina YouTube-tips då som jag hade i alla fall. Som jag kunde dela med mig av. Jag hoppas att det kan vara till hjälp för er. Vissa av er YouTubers, ni är ju redan kunniga. Men det här är mera för de som är mer oerfarna. Som inte kanske vet allt ännu. Så jag hoppas att ni tyckte om det. Och hoppas att, som sagt, att det kan vara till hjälp. Like gärna den här videon så skulle jag bli jätteglad. Kommentera nedan vad ni tycker och så. Prenumerera gärna på min kanal ifall ni är nya. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack för att ni tittade. Hej då!